Idag ska jag göra en glossybox-video. Och det här är faktiskt glossyboxen för april. Och det är 12 maj idag, tror jag. Dåligt, dåligt. Men hur som helst, vi öppnar glossyboxen och ser vad som är i alla fall. För det är ändå kul att få en glossybox. Och by the way, det kommer fler videos. Jag har haft ganska stressigt liv nu på senaste tiden, men nu är det inte lika stressigt längre. Så snart kommer det mer roliga videos. Och jag har massa roliga videos på gång. Och jag vet ju att ni gillar såna här testa godisvideo, eller många av er gör. Och det kommer snart massa annat kul. Så stay tuned on the channel. Ja, men nu kör vi glassboxen. Så ser den ut, helt vanlig. Och glossymag ser ut så här. Och jag tycker att det luktar te här i, men jag vet inte. Först här har man fått då Benefits Hoola Bronzer i den här, vad heter det, krämformen. Så det ska bli askul att testa. En originalprodukt kostar 310 kronor och 30 ml, men det är 5 ml som man får typ testa lite. Och den vanliga Hoola Bronzern är väldigt omtalad här på YouTube. Så det ska bli kul att testa den här. Ganska söt sån här. Ska jag slösa lite av den här för att visa er. Här kom lite. Ja, det ska bli kul att testa den. För jag är inte så inne i krämbronzers. Så det ska bli roligt. Här har man fått två nagellack från Sally, vad heter det, Sally Hansen. Och det är sån här gellack. Så jag fick en blå i färgen Hyperelectric, tror jag. Och ett sånt här topcoat. Så det är sån här nagellack som håller länge, så det ska bli kul att testa. Det ser ut som att det matchar ganska bra med mina tatueringar, så det blir nog snyggt. Så det var kul. De kostar 115 kronor styck om man vill köpa dem. Här har man något från Hey Honey och det är Good Morning Honey Silk Facial Serum. Och det är typ som en halv av en vanlig flaska, och en vanlig flaska kostar 340 om man vill köpa den. Jag har en ansiktsmask från den här som man drar bort så här, och den tycker jag väldigt mycket om. Så jag hoppas att jag även kommer gilla den här, så att jag har lite i samma serie. Här har jag då, tal om ansiktsmask, en till ansiktsmask från Unani, eller hur man säger. Dermo Defense Face Mask. Och det ska då vara en återfuktande ansiktsmask och sådär, som man ska använda 1-2 gånger i veckan och bla bla bla. Ja, det här är faktiskt en originalprodukt och kostar 160 kronor om man vill köpa det. Och om ni undrar varför jag kollar ner, så har jag den här lappen här. Är det den som luktar så gott eller? Här har jag sista produkten från Beauty Formulas och det är Cleansing Nose Pore Stripes. Hur många är det här då? Det är en, och originalprodukt får man 6 stycken som kostar 39 kronor. Så ja, det här är en då som man sätter på näsan och drar bort pormaskarna. Ja, får jag väl använda någon gång när jag har lite såhär spa kväll hemma. Och ja, det var då allt för den här glossyboxen. Tycker det är lite tråkigt att den då kom så himla sent. Jag har väntat på den jättelänge, för att jag väntar alltid på glossybox. Det är så kul, och sen när man får öppna den och få lite som presenter. men ja. Jag betalar då mina glossyboxar nu för tiden själv också, så det är inte sponsrat om ni undrar det. Så jag hoppas ni har en superduper bra dag. Så här ses vi i nästa video. Och jag hoppas ni peppar er på mina andra videos som kommer. Ha det bra, puss hej! I just wanna say hey.